fyra och det kom in nyponsoppan. Nu är det dags för mediciner. God morgon. Nu är det frukost time. Det ska bli gott. Jag har varit redan uppe och driva runt med Porschen här ute. Det gick bra. Så att förhoppningsvis får vi komma hem idag alla tre som ligger här. Perfekt. Och bevittna en jättefin soluppgång. Oj, oj. Det var lite annat än hemma. Man stirrar rakt in i rullgardinen. Oj! Stoppar ner fingrarna i kajan också. Ja, men det har gått så bra. Jag har varit ute och gått. Det har inte gjort ont. När jag har legat och sovit. Det har inte gjort ont. Alltså. Jag kan inte tro att det är sant. Från att varje dag, varje timme, varje minut, varje sekund har känt smärta i mitt ben i 3,5 år. Och så nu, ingenting. Ah, it's amazing. Den är som stör mig, det är den här. Så kan det vara. Nu ska jag äta frukost och så hör jag mig sen. Nu har jag tränat och jag har gått trappträning och det gick så bra. Jag har döpt mina kryckor till Piff och Puff. Så nu lämnar jag Porschen åt de andra. Det är så kul. Det blir hemgång idag. Yes! Så att, ja. Bedövningen har inte släppt än, så det är väl därför som jag känner att det gör inte ont. Det kommer det säkert att göra. Det är jag helt övertygad om. Det kommer som ett brev på posten. Fast min brevbärare, han har tagit semester för att hjälpa mig. Och det är bra. Men jag är supernöjd. Helt otroligt. Min smärta är borta. 3,5 års elände är borta. Ja, nu börjar det göra lite ont. Så jag har fått morfin nu. Men jag får åka hem idag. Klara trappträningen och så har jag fått nya kryckor. Fint. Mina gamla, de har jag haft sedan Hedenhös. Så det märktes när man gick med dem att den sög fast väldigt i golvet. Men min smärta, den är så väck. Det är så skönt. Ja. Nu kommer ju bara den här. Den är övergående, så att det är, jag är inte orolig. So happy. Happy, happy, happy. Och så är det skönt att få komma hem. Ja. Men snart blir det lunch också. Och så ska doktorn komma in igen. Mm. Så, ja. Det är en väldigt uppdaterad video hela tiden. Det är ingen röd tråd i det hela, men det får vara så i den här videon.
Det har varit en hård natt i natt. Och det gör så jävla ont alltså. Så jag har inte uppdaterat någonting. Ja, nu håller jag på med sjukgymnastiken. Men alltså... Och jag är så trött. Jag har inte sovit så mycket i natt. Det var att vi somnade vid 7:30 i morse, va? Så jag har haft ont sedan 11 igår på dagen. Och sen lugnade det ner sig vid typ 7:30 i morse. Det var väl en liten uppdatering då. Jag ska försöka fortsätta med sjukgymnastiken nu. Ni får ursäkta om det är lite skakigt, men jag är skakig. Ja, det blir nog bättre. Kändes, kan jag tala om. Jag måste få in en annan teknik. Börja med rätt håll. Teknik! Aj, aj, aj. Oj, oj. Outa. Alltså det är mega. Herregud. Ja, det är helt... Alltså vad den är bara... Nu är det inte varmt här uppe. Nu är det kyligt efter kyle. Det har varit en omvälvande tid. Jag skulle åka hem i fredags. Jag mådde skitbra på morgonen. Det gick jättebra med sjukgymnastiken. Allting var bara perfekt. Sen strax innan 11, då började det liksom... Jag tänkte, men gud, vad är det som kryper här inne? Då släppte du bedövningen. Nej, vad ont det gjorde sen. Det var till och med så läkaren som kom in blev lite orolig. För jag skulle åka hem. Och ja, det slutade med att jag fick åka hem. Men ni som har sett början på den här filmen, ni fattar ju vad jag skulle gå igenom då. Jag hade tänkt att ta trapporna ner.
Det kunde jag ju bara glömma. Så att min gubbe, han satte mig i rullstolen och så fick jag med mig en sköterska som jag hade haft under tiden där. Så jag var lite trygg och så åkte jag hiss ner. Jag åkte hiss ner. Då har jag ont. Åh, vad jag tänker på så här efterhand så bara får jag så här kalla kårar. Men jag åkte hiss ner. Därför att jag hade så brutalt ont. Och sen hade jag ont. Jag vet inte, vi kom nog lite i... Jag har ju gått på full smärtlindring sedan 2020, typ oktober 2020. Och nu skulle jag ju helt tvärt ändra mina medicinrutiner med tider. Och så skulle jag lägga till morfin och blodförtunnande. Alltså, det blev lite tokigt. Det var nog att det var lite glapp här och där innan vi, nu känns det som att vi har kommit underfund med hur vi ska medicinera. Så att nu känns det bättre, men alltså från 11 i fredags till typ 7:30 igår morse. Vi sov ingenting. Jag bara hyperventilerade, jag skakade nästan sönder. Jag så här hade så ont, tårarna spruta, jag bara yla, stackarn, han får vara med om mycket min man. Så att jag var uppe på kryckorna och gick väldigt mycket, bara liksom, jag några steg hit, några steg dit, bara för att stimulera benet. Jag har haft jätteont med sjukgymnastiken. Det går inte riktigt som jag vill. Och jag känner att jag tänker inte pressa det här. Så att jag tänker att jag gör de övningarna jag kan. Och de som inte går lika bra, jag gör så många som jag klarar av. That's it. Och sen så tar jag mina småturer här. Vardagsrummet, badrummet. Badrummet, köket. Jag har inte sovit i sängen än, för det är som sagt det är väldigt högt. Så vi sover på soffan. Gör vi. Det var väl lite det. Ja, men det ska jag ju säga. Jag fick en hel knäprotes. För kirurgen har kommit upp i fredags morse och bara... Hur mår du? Det är bra. För då hade jag inte börjat få ont än. Han bara, ja, du måste haft mycket mer ont än vad du berättat för mig. Och jag bara, nej. Han bara, det måste du ha haft. Nej. Han bara, för när vi öppnade upp och skulle kolla, då var det som en hel krater under. Alltså, han bara, jag bara, men alltså... Jag går på full smärtlindring med ryggen sedan oktober 2020, så att... Nej, det har gjort ont på insidan. Han bara, då måste det vara det, för att det såg inte bra ut. Så att du fick en hel knäprotes. Jag bara, check och bort på det. Ja, så att sjukskriven till 4 maj. Och jag tänker ringa till fysioterapeuten och säga att nu får skaffa mig ett rum på nederbotten där. När jag kommer in från entrén. Annars så får det vara. Jag tänker inte utsätta mig för att åka hiss just nu. För jag känner mig inte stabil till att göra det. Och jag vill vara lugn och trygg i mig själv. Och inte ha ont överallt om jag ska påbörja mitt hissåkande. Så är det. Nu har jag nog pratat. Lite, jag har ingen klocka heller, men jag antar att det har gått 10 minuter. Man ser ut som ett, jag vet inte vad, jag har inte duschat än, men jag tänkte att jag skulle göra det idag. Och då ska jag ju sätta på mig, jag har ju köpt den här benduschskydd. Men innan så ska jag plasta runt med plastfolie, för det har jag hört ska vara bra. Så ren ska jag bli då, men det ska bli så skönt. Och så ska jag testa den här duschstolen som jag har. Men som sagt, va, nu är det dags för sjukgymnastik. Klockan 11 nu, då har det gått en 10 över 11. Ja, 10 över. Då har det gått en halvtimme sedan Alvedonen.
Okej, då ligg på sängen. Spänn lårmuskeln genom att pressa ner knävecket mot underlaget. Vinkla upp foten mot kroppen. Växla ben och gör likadant igen. Upprepa 10 gånger. Och i början så behöver jag inte göra det på det friska benet. Utan då behöver jag bara fokusera på det opererade benet. Så, ja. Let's do it. Och så ska man lägga 1, 2, 3, 4, 5. Så än så länge känns det bra. Det känns mycket bättre än igår. 1, 2, 3, 4, 5. Nu börjar jag känna oss på knäskålen. Cykling. Ligg på sängen, böj knät genom att släpa hälen mot underlaget. Sträck benet igen. 10 gånger. Okej. Okay. Han måste hjälpa mig. Vänta. En, två, tre, fyra, fem. Ja, sista nu, jätteduktig. Så, ut. Lyft under hela foten, under hela foten. Men det gick ju bra där. Ja. Oh.
Belöningen dusch. Åh gud, det är högt ner också. Men vi kan ju bygga på den så. Ja, men då blir klivet ner ännu mer sen också. Mm. Tror du det? Ja, man vill ju inte avsluta det heller. Nej. Men det där gick ganska bra. Mm. Oh. Och så var det opade benet först nu var. Kika bort på det. Ja, nu är det bara på med dusch. Dusch. Grejen. Ja. Jag ska ta en på torté. Ta en på torté. Åh. Det är så skönt att tvätta håret. Ja, mm. Vi uppdaterar lite senare. Ursäkta att träningsvideon inte blev så graciös och inte så trevlig. Men det är den bistra verkligheten efter en knäprotes hemma hos Limor. Ja, sen är det bara söndag också. Sen är det bara söndag, mm. Ja. Det är inte så länge sedan. Fredag, lördag, söndag. Ja, inte ens tre dygn. Fredag till lördagen, att sov ingenting. Så. Nej. Nej, det är sant. Jag fick nya kryckor i alla fall. Fint, med reflexer. Trevligt. Ja, vi får se då hur nästa sjukgymnastikstillfälle går. Men jag blir lite besviken på mig själv. Mm. Men som sagt va. Det är ju inte en dagsfluga utan sjukgymnastik i flera månader. Mm. Så vi syns sen. Det ska bli så skönt att duscha. Ja. Jobbig dusch, men det funkar ändå ganska bra. Men jag tycker ändå att jag känner mig blöt om foten. Det kanske var katastrof. Men dusch nummer ett, och det kändes faktiskt väldigt skönt. För att de har ju... ja, men efter varje gång man har varit och kissat på sjukhuset så har de tagit ultraljud på blåsan för att se att man har tömt den. Men det känns bra, nu ska jag ta bort det här. Och så hoppas jag att tejpen är hyfsat torr fortfarande. Så jag återkommer alldeles strax om det. Så skönt. Jag gjorde säkert inte rätt med den där stora
duschpåsen för att jag tyckte att det var lite blöt på foten. Och så känns det som att det varit lite fuktigt, men som det känns nu så är det inte blött. Jag måste gå tillbaka och titta på vad jag filmat innan. Eller var tejpen så här gul? Jag vet faktiskt inte. Jag är helt slut nu. Här är ingen energi. Vad är det frågan om? Och det är någonting som man inte tänker på när man är frisk. Hur mycket energi det går till att duscha. Att sätta det ena benet framför det andra. Att bara ta på sig strumporna. Jag har gjort lite sjukgymnastik igen. Det gjorde ont. Jag har hoppat en övning helt. Och det var när jag skulle ha den här rullen under benet. Och vrida upp. Så jag tänkte då hade jag bara rullen under. Och sen så spände jag lårmuskeln. Och så vred jag foten lite uppåt. Men efter 5 gånger då började jag bub. Så började det göra ont på knät och då tänkte jag, då ger jag upp idag. Så jag ska fortsätta att köra lite andra övningar idag då. Alla övningar är bättre att göra flera gånger om en övning inte går alls. Jag trodde att jag var skitduktig. För att jag har ju testat det här innan och det funkade bra, även om jag hade gett ont. Men att få det koppla från hjärnan till benet, att du ska lyfta på det. Nej, det går inte. Ja, det är ju helt otroligt alltså. Helt otroligt. Men vet ni vad? Min smärta som jag haft 24/7 nu sen, jag tror det är den 20 juni 2020. Den är borta. Alltså den är bara borta. Jag är så glad, jag är så tacksam. Sen att det här gör ont, ja, det är en annan femma. Men det kommer bli bättre. Det var ibland så att det gör riktigt ont som nu typ. Men för varje dag som går så kommer det att bli bättre. Jag tänker faktiskt ta avsluta den här videon för jag känner att jag behöver ta och fokusera på min rehab. Jag kommer höra av mig om ett tag igen. Men jag avslutar med att visa att jag har varit lite duktig med att rada upp mina tabletter. Därför att det är så förvirrande. För jag har ju gått på full smärtlindring sedan 2020. Och nu ska jag lägga till tabletter och det är blodförtunnande och det är morfin och det är det och det. Så att jag blir helt, när ska jag ta, för att då stämmer inte det överens med de tabletterna jag ska ta. Och så alltså, nu har vi suttit här och snickrat så att det är lika lång tid mellan, ungefär lika långt mellan Alvedonet och morfinet. Tills jag ska ta Alvedonet, tills jag ska ta morfinet så att jag har, ja ni fattar ju, full så här rulljans på det hela. Så tack för att du har tittat på den här videon och ursäkta att den är väldigt djup, väldigt ledsen, väldigt ond, väldigt allt. Men ibland är det livet på en pinne. Ha det bra. Hej då.